Hallå alla fiskare. Om ni tittade på när jag byggde ihop min båt här i vintras så kanske ni kommer ihåg att jag stoppade i 3 stycken 100 amperes batterier till elmotorn. Jag tänkte bara ge en snabb kommentar kring vad jag tycker om det elsystemet och hur batterierna har fungerat. Egentligen så kan man säga att man kan bygga de här sportfiskebåtarna på 2 olika sätt. Det ena sättet är att man bygger en lite mer high-tech. Man kanske har lite mindre batteribanker, lite mindre kapacitet. Och så bygger man ett system där man kan ladda elmotorbatterierna med bränslemotorn. Så att man får väldigt mycket uthållighet. Man kan fiska flera dagar i följd. Man kan liksom omvandla den här bränslekraften till ny elektricitet som man kan använda till sin elmotor. Det andra systemet som är lite, skulle jag säga, enklare är det systemet jag använder. Och det är att man använder en överkapacitet. Man tar väldigt stora batterier. Man håller inte på med någon sorts laddning mellan bränslemotorn och elmotorbatterierna. Inte så mycket tekniska lösningar. Utan man har istället en riktigt stor batteribank som gör att man kan operera under många dagar i följd utan att behöva ladda. Helt enkelt för att man har så stora energireserver. I min gamla båt så hade jag 3 stycken 60 amperes batterier. Jag hade alltså 36 volt totalt på elmotorn. Jag tyckte den setupen fungerade klockrent. Anledningen till varför jag valde 60 amperes batterier då var för att jag ville hålla ner vikten så mycket som möjligt. Sen, desto mer jag funderat på det där, så det är inte jättestor skillnad mellan ett 60 amperes och ett 100 amperes litium batteriväger. Ett 60 amperes batteri kanske väger 7-8 kilo. Ett 100 amperes kanske väger 12-13 kilo. Om man jämför liksom med att det går 200 liter bränsle i den här båten. Man ibland slänger man i liksom en låda jiggskallar som typ väger 3 kilo. Liksom, ja, ni förstår, man har med så mycket grejer ändå som väger så mycket. Så att om batteriet väger 10 eller så mycket, det har inte jättemycket skillnad i performancen på båten. Så på den här båten smällde jag till med. Jag drog 3 gånger 100 ampere timmar. Och jag skulle säga att det var ett väldigt, väldigt bra val. Jag har inte haft några som helst problem med den här batteribanken. Den har bara rullat och gått. Och jag har varit iväg på flera långa expeditioner. Jag har bland annat varit i Finland en vända. Jag har varit långt ut i Stockholms ytterskärgård. Nu bara för någon vecka sedan så var jag i Norge. Jag har varit på platser med begränsad laddmöjlighet. Men med den här batteribanken, trots att jag fiskar hårt, det kanske är ett uppdrag, jag ska hålla på och provfiska, jag fiskar någon tävling, jag klarar mig faktiskt enkelt 3-4 dagar utan laddning, även om jag står på elmotorn ganska hårt, jag kör hårt med båten utan att behöva ladda. Så jag tycker att de här 100 amperes batterierna har gett mig frihet. Och jag pratade om det i videos förut, att jag tycker det är mycket bättre att använda 12 volts batterier som seriekopplas för att få en 36 volts bank. Alternativet hade ju till exempel kunnat vara att köpa ett 36 volts batteri. Anledningen till varför jag vill ha 12 volts batterier är för att dels så kan jag använda de här batterierna till att nödstarta min utombordare som då går på 12 volt om det behövs. En annat väldigt starkt skäl är att till exempel på min förra båt som hade de här 3 gånger 60 amperes batterierna så fick de batterierna istället flytta i den 16 fots grizzly som jag fiskar med ibland. Och hade det varit så att till exempel den här grizzlyn hade haft kanske 12 volts elmotor eller 24 volts elmotor och jag hade haft ett 36 volts batteri, då hade jag inte kunnat flytta över batterierna till en grizzlyn. Nu har den grizzlyn en gammal Motorguide XFM 36 volts som jag också hade på min gamla båt ett tag, så den fick hela batteribanken rätt och slätt av. Men det är fortfarande så att med 12 volt så har man friheten att man kan koppla om de här batterierna vidare längre fram i batteriernas liv. Så att de kommer att operera med 12, 24, 36, 48 volt, vad vet jag. Men om man börjar köpa speciella 24 volt eller kanske 36 volts batterier så låser man ner in sig. Att det är svårare då att använda batterierna vidare i andra båtar och så. För att det kan vara andra spänningar som krävs. I den här båten så har jag använt Masvolt MLI Ultra-batterierna. De har fungerat perfekt. Jag skulle vilja enkelt påstå att det verkar vara de bästa batterierna jag prövat. Det som jag tycker är extra bra med dem är framförallt att de har värmeplattan. De tar emot laddning direkt när det är minusgrader ute eftersom de värmer upp sig själva. De har också den här knappen man kan stänga av på dem. Och det finns en liten LED-indikator på dem som kan visa olika statusar på batteriet. Och så finns det också nätverkskopplingen som man kan få in batterierna
direkt i ekolodet eller en extern monitor. De har varit klockrena. Men det var egentligen det jag ville säga med den här videon. Jag tycker mitt system som jag byggt till den här båten har varit helt klockrent. Överkapacitet på elmotorsidan, 3x100 ampere. Det bara funkar, det har inte varit något knussel alls och jag är extremt nöjd med hur det fungerar hittills.